Komm da. Komm da. Hi. Hi. Inte direkt. Är de där, Boris? Är de? Kommer de aldrig? Är de? Alltså seriöst. Nej, det är för fan mitt i. Är riktigt sänkt också. Ja. Tror jag på doppar det nu då. Perfekt blå. Doppar det nu då. Nu må jag fråga bara. Vänta nu. Nu får igen då Robin. Okej, utbildad så får du. Du får väl rycka några gånger. Kan inte ge upp så där eller? Mitt ute. Där växte en sten! Det är lite Anders som drömmer istället. Jag sa att jag skulle åka till fötterna. Det här blir bra. Jag kostar bara 900 spänn. Han åker 2 minuter.